när jag tränar tävlingsdansare, jag har en skärp som jag springer efter dem med. Nej. Sträcker de inte ben eller rumporna ut och får de smäsk med den. Nej. Jo, jag slår mina elever. Jag skiter fullständigt i det här svensk flams och trams att det duger att vara med. Vill du vara mest? Då ska du fan göra det. Så jag hoppas att det går bra. Men hur ska det här gå till? Ska du sätta på musiken? Jag ska bara sätta på musiken. Du ska bara dansa. Sätter du dig och jag? Jag kan inte. Varsågod. Mitt på golvet. Varsågod. Vi tar en liten klassisk foxtrot. Jag kan inte tro att det är så här det börjar. Det börjar typ med ett slutprov. Jag är så svett eller hur? Jag ska röra mig fritt till foxtrotmusik. Jag skäms så mycket nu. Jag skäms. Varsågod. Tiss med dig och kör. Men Tony. Ja? Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har hjärtklappning. Kom och rör på dig. Nej. Varsågod. Nej. Förlåt, jag vet inte vad jag ska börja.